1, 2, 3, 4. Vad fan håller på med? Fick en snap av Axbom. Samie, jag mördar dig. Mörda mig? Ja, men hur länge som helst, mitt namn är Sampe och välkomna ska ni, just du som kollar det, vara till en ny video här. Idag ska jag, Samuel, a.k.a. Sampe, Svampe, Samuel blir jättebra, det vet jag. Jag är inne på min YouTube-kanal, jag vet inte om ni visste det, men jag äger den här YouTube-kanalen. Och det där var skittråkigt. Jag gjorde en video som hette så här: jag kollar på era videoklipp. Och ni verkar digga den som fan. Och jag tänkte så här: fan, vi kör en till. Jag bad er i den här videon att kommentera typ så här, om ni vill att jag skulle kolla på era kanaler. Jag fick typ 1497 kommentarer. Vi ska bläddra lite bland kommentarsfältet här och kolla om vi hittar något kul. Jag är vän med han som sa: om vi når 20 dislikes. 20 dislikes på den här videon skulle vara riktigt nice. Boom, Svampe. Om du skulle checka min kanal, skulle du med stort D vara lägge, eller vara mer lägge än du redan är? Vem är Svampe? Din kanal verkar vara nice. Då ska vi kolla in den. Vad jag kan göra på basket. Jag ska visa er vad jag kan göra. Va? Ja, jag fattar inte riktigt själva principen med videoklippet då, men det var bra, det var bra. Du får en like av mig. Kolla in min kanal, hashtag bästa youtuber. Tack för det, nu ska du kolla in din kanal. Varför ska jag sådär? Hej allihopa. Oj. Alltså, nu har vi båda kamerorna bredvid varandra så. Ja. På den högra, eller, ja, högra sidan, där är jag. Okej, okay, alltså, där kamera. Är den kameran, här är min kamera. Ja. Så är det speedball kan de se titta in. Jag kommer göra gamingvideos. Vad fan gjorde han där? Jag kommer göra gaming. Alltså, vad? Tot, not, pappa. Nu tittar jag i din kamera. Tja, kamera. Tja, Alex kamera, tja min. Top notch, vad fan? Alltså, vad, ja. Där är du, jag är där. Okej, okay, jag har fått nog komeror, ja, jag undrar också det. Men ni får en like av mig ändå, för ni är det var underhållande. Kolla mina videos här, okej, okay, Findus, vi ska kolla dina videos. Att du spritigt så här, sitter på din fritid och lägger ner tid och gör det här, det är lite så här kul. Vi tar den här frågetecken, den ser rolig ut. Får jag bara fråga, vad menar du med det här? Vi lär er hur man sladdar utan broms med cykel. Video med kärringhojarna. Filmar du? Ja, behind the scenes medel. Medel? Ja, nu ska vi lära oss. Material? Behind the scenes medel. Börja typ där uppe, kanske man ser. Så kommer man där, trampa på så mycket man kan. Sen typ här. 20 meter efter att man har startat. Kan man börja ta ner foten lite. Sen försöka luta ut röven. Det här är fan bra, jag gillar den. Bra video. Okej, okay. Nice. Kolla in min kanal. Den är lite cringe. Ja, men det är nice, vi kollar in. Hej och välkomna till ett nytt avsnitt utav Skillmasters. Tack. Vad är grejen med den här videon? Vad, jag fattat det. Okej, okay, hej då, jag går härifrån. En ny sub, ja, men tackar. Tack för subben. Kolla in mina videos. Ja, men då kollar vi in dina videos, Theo. Hej och välkomna till en helt ny video på min kanal. Och nu ska kameramannen här, som var kameramannen för ett tag, sätta backflipper. Ska vi köra? Mm. Oj. Vans? Jag fick asdålig höjd, jag kör igen. Okay. Jag tänkte bara på höjden, men jag fick ändå asdålig. Ska jag köra där om du vill? Ja, det kan du. Vänta, jag ska hitta en svinbörning kebab. Ska jag köra? Mm. Nu kommer det. När jag står där har du fan bättre.
spela. Du, kolla här. Mamma, vad gör du här? Hej då. Okej, nu blir jag rädd här, men du får likea mig. Bra jobbat. Välkomna till en helt ny YouTube-video på min kanal. Oh, men vad fan, jag tyckte såhär, jag hittade ändå rätt nice video såhär. Det var fett mycket lättare nu att hitta såhär era videoklippar när jag kommenterat såhär att jag ska kolla in era videos och era kanaler och bla bla. Så om ni vet att jag ska kolla in era kanaler igen eller typ några andra videos eller vad som helst, kommentera då på den här videon i kommentarsfältet, så ska jag försöka göra det. Som sagt, det är väldigt liten chans kanske att jag kollar igenom just din kanal, eftersom det var typ 1500 personer att kommentera och jag kollar på kanske 10 olika kanaler. Men det finns ändå en liten chans att jag gör det. Så kommentera om du vet att jag ska göra det. Så var det något för den här videon. Glöm inte att lämna en tumme upp på videon om du diggar den. Glöm inte att prenumerera om ni är nya. Så hörs vi och syns i nästa video. Ha det bra, hej.